I think I'm about to do something. Okay. Betydligt bättre, det kan man konstatera. Här gamla tvåtonnan hänger med mig ganska bra. Bra! Hej! Zigzaggar mellan bilarna. Ja, kör för snabbt, han är i Porschen där. Ja. Han kör, han får skärpa sig för att han håller på att sladda bland folk. Jag vet, det är lite farligt faktiskt. Lite farligt. Lite väl gasglad så att säga. Ja, det var en lång resa för dig igår, eller? Ja, det kan man säga. Ja, men det var jättekul. Det bara regnhelvete. Ja, så jävla typ. Just när det börjar torka upp lite lätt här liksom. Det är perfekt, trevligt. Ja, vi snackade med någon, jag tror det var Mitsubishi Evolution där. Eller? De blev omkörda igår, en M6-cab i en jävla fart. Vart ja, precis. De har ju en på släp där någonstans. Aha. De sa det igår, att eller i mors. Nej, det måste vara igår, ja, precis. Har de har också det? Ja, troligtvis. Ja, med stor sannolikhet. Med stor sannolikhet. Det blir väldigt populärt. Just bland barnfamiljer V70 så brukar jag gilla. Den här vägen är lite smårolig. Får du köra här så spärra av och köra fram och tillbaka. Jag tänker att det är mindre kul att åka av den, för det är en liten meter ja, i fältet. Ja, det kan du nog ha rätt i. Ja, det var folk. Nej. Det blir ganska torrt nu i alla fall, på ja, känns det som. Nu är det ju bra, ja. Faktiskt. Ja, jag har fått det. Jag försöker lägga upp det så här.